på er allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra en Snapchat Q&A och ni vet väl alla vad det innebär med det här laget. Jag har öppnat min Snap, jag heter MajaBL94 på Snapchat om ni inte visste det. Så lägg till mig där om ni inte vill missa såna här Snapchat Q&As, för jag öppnar helt enkelt min Snap då och då så att ni kan skicka frågor till mig. Och så visar jag det i en video och svarar på frågorna ni ställer helt enkelt. Så ja, jag tycker att vi sätter igång på en gång och jag är supertaggad. Jag tycker det är lika kul varje gång, så let's do this. Den första frågan kommer från Areti någonting heter hon på Snapchat, och hon undrar hur länge jag och Oscar har varit tillsammans. Och den 14 januari, alltså för några dagar sedan när jag spelade in detta, så hade vi faktiskt 4 år tillsammans. Helt sjukt. Så ja, 4 år. Kladde01 undrar hur jag var i skolan mellan 2 och 7 års ålder. I skolan? Man går ju faktiskt på förskolan mellan 2 till 6. Så, men där var jag en väldigt... Alltså jag var väl som vilket barn som helst. Lekte mycket, alltså jag lärde mig faktiskt att läsa redan när jag var 5. Innan jag började skolan, det var min storasyster som lärde mig väldigt mycket. Och nej, jag var duktig. Jag var väldigt pojkig av mig. Jag lekte väldigt mycket med pojkar. Jag hade typ bara pojkkompisar. Ibland så trodde faktiskt folk att jag var en pojk också, för att jag klädde mig väldigt androgynt, om man kan säga så. Så en room tour. Jag blev alldeles för excited. Jag har ju gjort 2 stycken apartment tours totalt på min kanal. Jag tror den senaste var i somras. Nej, jag vet inte riktigt när den senaste var. Men jag har gjort 2 stycken redan, så jag tror att det dröjer nog ett tag till innan jag gör en till. Men jag kan länka mina andra apartment tours nere i beskrivningen. Så kolla in dem. Oh, älskar dig med. Ja, det har jag faktiskt tänkt på. Alltså den videon har jag tänkt på att göra. Så jag ska fråga Oskar om han vill vara med på en sån. Hej Maja, jag älskar dig mycket. Och jag undrar vilken är din favorit, marabouchoklad, min och mintkrokant. Oh, mintkrokant. Den är så bra och god. Bra. Jag älskar också mintkrokant. Men jag tror att min favorit just nu är Oreo. Chokladet. Alltså jag har blivit helt besatt av det. Jag äter det jättemycket och jag tycker det är jättegott. Förutom det så är det nog Marabou med digestive. Kakbitar i. Dock så säljs inte den i stora storlekar längre. Jättekonstigt. Den säljs bara i sådana små. Och det tycker jag är dumt. Så digestive, Oreo. Jag säger Oreo just nu. Hej! Vi undrar om vi kommer göra sommarvloggen detta året. Denna sommaren. Absolut kommer jag göra det. Det var så uppskattat förra året, så count on it. AmandaDo03 undrar när jag började med YouTube. Jag började med YouTube i maj 2014. Bettan04 undrar vad jag heter. Jag heter Maja. Hej Maja, min fråga är om du skulle kunna ha en fanträff någonstans i Skåne, för jag bor... Jag vill inte lova någonting. Inom den närmsta framtiden kommer jag inte ha en fanträff, tyvärr. Hej Maja, dina videos är superbra och jag älskar när jag hör om din fråga. Vad ska du göra i sommar? I sommar? Gud, jag har inte tänkt så långt. Förhoppningsvis så ska jag väl resa någonstans, men det är inte säkert att det blir av, för jag ska till Thailand nästa vinter, så jag kanske sparar pengarna. Jag har faktiskt inga planer alls för sommaren än, tråkigt nog. Hej, jag undrar vad du har för relation med din familj? Min relation med min familj är väldigt bra. Vi är väldigt tajta, vi ses väldigt ofta, vi har väldigt ofta typ släktkalas och sånt i min släkt. För att vi tycker om att träffas helt enkelt, så vi firar allting bara för att ha en ursäkt och träffas. Ja, det handlar väldigt mycket om
min mammas sida av släkten och min styrpappas. Min riktiga pappa, han gick ju bort när jag var liten, och hans sida av släkten har jag inte så jättemycket kontakt med tyvärr. Utan det är mammas sida och min styrpappas släkt som jag umgås väldigt mycket med, och själva familjen träffas vi också jätteofta. Hej mamma! Vilket är ditt bästa favoritpuder och din bästa concealer? Hejdå, älskar dig! Puder och concealer, jag sitter ju faktiskt vid sminkbordet. Mitt favoritpuder är lätt detta ifrån Mary Kay, ett vanligt translucent loose powder. Och min favorit concealer är nog för tillfället MAC Pro Longwear Concealer. Mitt favoritgodis är choklad. Tack så jättemycket, jag älskar dig med. Vilken är din favoritgodis? Älskar dig, hej. Älskar dig med, det svarar jag på precis. Vilma understreck Jason. Hej, jag undrar vilken som är din favoritårstid. Love you. Love you too. Min favoritårstid, jag har så svårt att svara på det för... jag gillar ju sommaren. Men jag gillar inte att vara i Sverige på sommaren. Alltså jag är inte så glad för svensk sommar. Jag säger nu nästan vinter, faktiskt. Tråkigt nog. Jag säger vinter. För jag gillar snön och allting. Hej Maja, jag tänkte fråga om du har något bra tips på primer. Jag ska lära dig idag. Oh, vad många så här beauty tips jag ska ge idag. Primer så har jag faktiskt en väldigt bra just nu som jag använder väldigt mycket. Och det är denna ifrån Limene. Det är deras Beauty Base Mattifying and Pore Minimizing Primer. Och denna är för oil to combination skin. Jag vet inte, den finns väl för alla olika hudtyper tror jag. Så denna tycker jag är riktigt, riktigt grym. Hej Maja, min fråga till dig är: vad är det bästa och sämsta med att läsa till förskollärare på högskolan? Du har en superbra YouTube-kanal och ja, hejdå! Tack så mycket, Sarah Nos. Det bästa och det sämsta med att läsa till förskollärare. Det sämsta skulle jag vilja säga, det är ju inte så för alla, för jag, men det sämsta för mig är att jag bor så långt ifrån. Jag har en timmes restid dit och en timmes restid hem. Och jag tycker det är ganska långt, så det skulle jag säga är det sämsta. Jag kan inte komma på någonting annat som är särskilt dåligt med utbildningen så. Och det bästa är definitivt att det är så fritt. Man har själv, detta är också bara på min skola, jag vet inte hur det är på andra ställen, men i Kristianstad där jag pluggar så är det väldigt fritt. Man har eget ansvar för sitt skolarbete. Man väljer själv vad man vill gå på för föreläsningar, seminarier och så vidare. Du har eget ansvar helt enkelt. Du är inte tvingad till att gå till någonting, utan du kan som en vuxen människa ta eget ansvar och bestämma själv över din tid. Och det tycker jag är jättebra. Hej Maja, jag undrar hur många länder du har varit i och vilka länder. Din kanal är jättebra. Hej! Ja, tack så mycket. Okej, vi börjar. Sverige, Norge, Danmark, Tyskland, Österrike, Italien, Egypten, typ alla Kanarieöarna har jag varit på flera gånger dessutom, Turkiet 3 gånger, Thailand 3 gånger, Menorca, till och med Spanien det gör vi nu, Menorca. Jag tror det var allt. Faktiskt. Grekland! Gud, Grekland. Vad blir det då? 12-13 länder. Någonting sånt. Och sen så har jag varit på många ställen flera gånger. Sofia Savström, 95. Undrar om jag inte kan börja göra ICA-has 2 gånger i månaden. Och det är faktiskt många av er som vill att jag ska göra, eller det är många som vill att jag ska göra ICA-has oftare. Men jag känner så här att ICA-hasen är så otroligt uppskattade och de är väldigt så, jag får väldigt mycket views på dem. Och jag vill inte göra det till en tråkig grej genom att tjata ut det. Jag vill inte liksom börja göra det så ofta att det blir uttjatat. Till slut så tror jag nog att det hade blivit tråkigt om jag hade gjort det för ofta. Så att jag kommer fortsätta att göra det 1 gång i månaden tills vidare, för att jag tycker att det funkar jättebra. Och jag vill att det ska vara en lite så här speciell grej att se fram emot varje månad. Så ja. Hej, min fråga är: hur gammal var du när du började med YouTube? Jag älskar det super mycket. Åh, så söt. Hur gammal jag var? Jag började i maj 2014, så då var jag
Jag var 19. Så jag var 19 år gammal tror jag. Skulle fylla 20 i augusti. Jo, det stämmer nog. Hej Maja, om du skulle få ett djur, vad för djur skulle du då vara? Älskar dig. Ja. Åh, lätt en hund, definitivt. Alltså jag är verkligen inne i en hundperiod just nu. Jag är kär i alla hundar, jag vill ha en hund. Jag älskar hundar. Jag kan börja gråta när jag ser en hund för att jag tycker att den är så söt och underbar. Så give me a dog, please. Min favoritsport när jag var liten. Jag gick på så himla mycket när jag var liten. Jag har gått på jättemånga olika sporter. Men det roligaste var definitivt gymnastik. Alltså det var så kul att gå på gymnastik. Och anledningen till att jag slutade på gymnastik. Jag slutade när jag var 13. Eller 12 eller något sånt. Det var för att jag var tvungen att tävla. Och jag ville inte tävla. Vet inte varför, men jag ville inte det. Och då sa de att då får du inte fortsätta gå här. Vilket jag tycker är väldigt dumt. Jag tycker att man ska få lov att gå på sporter. Bara för att det är kul och inte för att man vill bli bäst och för att man vill tävla. Utan jag tycker att om jag tycker det är kul med gymnastik så måste jag väl få gå på det för att det är kul och inte för att jag vill bli bäst. Eller? Ja, jättedumt tyckte jag i alla fall. Så jag var tvungen att sluta på gymnastiken, vilket sög. För jag tyckte det var jättekul. Hej gumman. Ja, vad gör jag för något? Hej älsklingen. Siri Blanche. Maja, min fråga till dig är... Tror du att du och din pojkvän kommer flytta ihop någon gång? Du är jättebra på YouTube. Jag älskar dig. Varför säger jag? Siri Blanche. Hon heter Siri Blank. Säkert. Siri Blanche, jag vet inte. Hon frågade... Ja, ni hörde hon frågan. Jag tror definitivt att jag och min pojkvän kommer flytta ihop någon gång. Eller vi kommer att flytta ihop någon gång. Absolut. Vet inte när, men... Någon gång i framtiden. Vi har inte bråttom. Hallå, vi är två skåningstjejer som älskar allt du gör. Och Göta Manna, för jag är Felicia. Slut aldrig med YouTube, du är så bra. Och ditt hår är amazing. Älskar dig! Åh, vad söta! Det är så kul att ni är så många som är tillsammans. För det är lördag idag när jag spelar in detta. Så det är väl många som umgås med varandra. Åh, det var ingen fråga, men jag måste ta med det ändå. Åh, söta. Tack så mycket. Ni skulle sett mitt hår idag dock. Det är jättefettigt, så jag var tvungen att slänga upp det i en boll. Det är inte fint annars. Vi tar en till fråga. Finns det inga fler filmer? Okej. Nästa fråga får vara en bild. Och då tar vi Julia. Hon undrar vad det pinsammaste jag har gjort är för något. Eller vad är det pinsammaste du har gjort? Snabbt och enkelt. Det pinsammaste jag har gjort. Alltså det är, jag förtränger sådana grejer. Men alltså det har ju hänt så mycket pinsamt i mitt liv så att... En grej var, detta har jag sagt innan någon gång i en Q&A. En pinsam grej var att jag var med en kille som jag var väldigt kär i, eller på GM eller vad man nu säger. Och jag var väldigt förkyld och började skratta och då rann ut en massa snor ur min näsa så att han började avskarva. Det var väldigt pinsamt, det var andra människor också runt omkring. Det var jättepinsamt. Det hände för typ så 6 år sedan och jag minns det fortfarande för att det var hemskt. Det är typ den enda konkreta pinsamma grejen jag kan komma på. Annars är det ju typ sånt här att någon vinkar till någon som är bakom en och så vinkar man tillbaka och sen inser man att den inte vinkar till en själv. Ja, mycket sånt har hänt också. Det händer mig typ varje dag känns det så. Det var allting för denna videon idag. Tack så jättemycket alla ni som skickar in frågor. Jag blir superduper glad. Glöm inte att följa mig på Snapchat om ni inte redan gör det så att ni inte missar nästa gång jag ska ha en Snapchat Q&A. Ni får ha det så jättebra så syns vi i nästa video.